Jag befinner mig precis utanför Löddeköpinge och idag ska jag vandra på Öresundsleden. Från Löddeköpinge till Malmö city, 32 kilometer. Det kommer bli helt underbart. Nu kör vi! Det är helt underbart att vara ute på vandring igen. Den första etappen blir mycket åker längs bilväg. Men sen börjar vi närma oss havet. Det känns som att det osexigaste man kan göra under en hike, det är att passera en Europaväg. Men nu har vi snart gjort det och sen blir det lite sexigare. Jag är nu på väg in i Borgeby, ett litet samhälle som för 1000 år sedan var en viktig knutpunkt för handel. Inte minst med tanke på Borgeby slott som ligger en bit åt det hållet. Historiens vingslag. Dessa vandringar är ett konstant sökande efter dessa orangea skyltar för att hamna rätt. Det är så tyst och stilla. Nu snackar vi vandring. Vi går nu in i kustsamhället Bjärred. En förr i tiden semesterort för välbärgade människor från staden Lund, universitetsstaden Lund. Nu är vi vid Öresund och rakt framför oss så har vi Öresundsbron mot Danmark. Till vänster har vi vårt mål faktiskt, ungefär vid Turning Torso. Och den kommer vi att se hela vägen nästan. Det är en ganska enkel promenad just nu på grusväg längs stora fina hus. Jag kan se den långa bryggan ut till kallbadhuset i Bjärred. Och det är målet för etapp 1. Så yay! Nästan där. Jag är framme vid den 574 meter långa bryggan. Längsta i Skåne. Men framförallt så är jag framme vid första etappens mål. Nu är det ungefär 6 kilometer till nästa etapp där jag också ska äta lunch, men vi måste gå ut lite på bryggan när vi är här. Då fortsätter vi färden. Jag träffade en dam där bak och så sa hon: är du ute och går? Ja, jag ska gå till Malmö. Va? Är du inte klok i huvudet?
Nu är man i Skåne. Vi rör oss lite bort från vattnet tillfälligtvis förbi en gammal länga som jag tror är ett galleri och restaurang. Nu ska vi vänster, okej. Skönt med lite svalkande skugga också. Jag får ta mer solkräm om en stund. Men man är glad. Hej, good looking. Den här bukten är en populär plats för vind- och kitesurfare, som ni kan se. Byggnaden Turning Torso är helt klart närmare nu, men det är fortfarande en bra bit kvar. En sak som är lite speciell när jag är ute och vandrar själv, framförallt, det är att jag nästan aldrig har musik eller hörlurar i öronen. Det är så rogivande att bara gå och tänka och känna och ja, det är väldigt renande på ett sätt. Man tar in mer av naturen. Det är fint. Nu passerar vi ett ganska speciellt område, naturreservatet Kustdammarna. Dessa användes tidigare för framställning av tegel. Men nu är det framförallt en plats för vintersjöfåglar att ta det lite lugnt när det är stormigt på havet. Så på höger sida har vi Öresundsbron och på vänster sida borta i fjärran har vi staden Lund. Och i mitten har vi mig. Jag går nu in i orten Lomma och ska ta mig bort till kanalen för slutet av etappen och äta lunch. Vi har nått slutet på dagens andra etapp. Vi är i Lomma hamn och nu är det dags för lite lunch. Nu har jag lämnat hamnen bakom mig och är på väg mot Spillepengen i Malmö. Men först måste ju ta ett bad. Livet är gött. Det var skönt. Nu tillbaka till vandringen. Förra året så sprang jag mellan Lund och Malmö ungefär en halvmaraton. Och då sprang jag på den här vägen, så just den här sträckan, de närmsta kilometerna, har jag faktiskt varit på tidigare. Men ändå. Jag hittade en skylt. Okej. Oj, jättemycket spindlar. Jag började, nu ska vi se, där. Och sen har jag varit i Borgeby, i Bjärred, Harboljung, Lomma och nu är jag på väg dit. Hej hej Burlöv! Woo! Då har jag gått in i den till ytan näst minsta kommunen i Sverige. Själv bor jag i den minsta. Ännu en etapp avklarad. What? Okej.
Nu är det så att man kan gå etapp 16 raka vägen in till Malmö central. Men jag ska ta en liten detour som är 2 etapper via Bulltofta. Så lite längre men härligt. Så vi ska ditåt. Eller lite längre, den är dubbelt så lång. Vi passerar nu det gamla sockerbruket i Arlöv. En känd byggnad från en annan tid. Jag har just passerat den andra motorvägen. Troligen den sista. Och nu är jag på väg in i en liten skog. Arlövgården ligger här inne. Jag passerar nu över Segeå, vilket innebär att jag går in i Malmö kommun. Men jag har mycket kvar. Jag ska inte ljuga, jag börjar bli lite sliten i benen. Och då ska vi få oss dagens första backe. Yay! Woohoo! Vi närmar oss målet för denna etapp. Och jag har ju varit här och spelat frisbeegolf ganska mycket. Men jag känner inte igen mig än, men det lär jag väl göra ganska snart, tror jag. Okej, jag går ju på Öresundsleden som är Skåneleden 5. Och nyss så fick jag syn på en skylt så stod det SL2, Skåneleden 2, som är en helt annan led som nästan korsar. Så någonstans så gick jag lite fel. Men vi pratar typ 200 meter, så det är bara att gå igenom här så möter jag upp SL5 då. Man behöver ju inte gå liksom längre i onödan, känner jag. Okej, nu är vi tillbaka på den rätta leden. Det var ju tur att jag såg det i tid. Aha. Okej. Hade jag fortsatt på SL2 så hade jag kommit hit ändå. Det rimmade. Titta här. Här har vi utkastet för hål nummer 5 på frisbeegolfbanan. Och då kan man lätt hamna i dammen där borta. Nu har vi nått fram till Bulltofta. Det näst sista stoppet. Så nu ska jag börja med att ta en glass och något att dricka. Och sen ska vi igenom stan till Malmö central. Jag har nu kommit in på Östra kyrkogården på min väg mot de centrala delarna av staden. Jag ska inte gå hela vägen upp till Turning Torso, men det är ändå en markering dit jag ska. Sorgenfri. Det är också ett namn. Detta är Sankt Pauli kyrkogård. En väldigt stor kyrkogård i Malmö. Nu är det inte långt kvar, men oj vad låren verkar. En bit ner på den här gatan har jag bott i 3 olika lägenheter och nu ska vi ditåt. Sankt Pauli kyrka.
kära vänner. 8 timmar tog det att gå den här sträckan. Varmt. Men det känns i benen. Men det är också en otrolig frihetskänsla att få vandra fritt och bara rensa tankarna och känna livet. Tack för att du har tittat.